stick. Oh my god, Kim, sen. Alltså Kim, det brusar, jag vet inte hur mycket, men det är i alla fall extremt jävla mycket. Kim? Vad vill du? Dör. Kan ni kika, Kim? Kan ni kika Kim och bjuda in han igen, så ska jag bara se hur stor skillnad det blir. Jag är inte hos. Hampe. Var är han? Åh. Var är Hampus?